just nu där nere på isen. Kolla så han åker skridskor. Han åker ifrån. Det är en mot en situation. Han gör mål! Har ni sett matchens prestation? Det är ett fullständigt makalöst nummer. Vill du bli världens bästa spelare? Ja, det är så. Det vill jag vara. Men sen alla andra för liksom år, mål är, de är lite hemligheter. Herregud, vilken idrottsman vi har fått sett föras inför alla tv-idrottsintresserade. Lite hög klass på. Han säger själv att han vill bli bäst i världen. Hur ser du på de chanserna? Ja, det var vad vi pratade om när vi värvade han. Han hade den ambitionen och då sa jag, kom till Esbjörn och så ska vi se till att du blir det. Vart tar bollen vägen? Jo, till Thomas Mäte. Som är gigant just nu där nere på isen. Kolla så han åker skridskor. Han åker ifrån. Det är en mot en situation. Han gör mål! Har ni sett matchens prestation? Det är ett fullständigt makalöst nummer. Han åker från början till slut. Från det egna målet ner till motståndarmålet. Och gör 3-1. Det är något av det brutalaste jag sett i en bandymatch. Och i en SM-final. Edsbyn koncentrerat undviker hörna. Bollen annars Thomas Mäte. Det är målchans. Men kolla här hur han trycker sig förbi Daniel Berlin. Och sen... Nej, det är bättre att titta. Herregud, vilken idrottsman vi har fått sett föras inför alla tv-idrottsintresserade. Det är någonting, jag har inte ord för det, det är helt fantastiskt, Chris. Andra målet i matchen då för Mäte. Gigant just nu där nere på isen. Kolla så han åker skridskor. Han åker ifrån. Det är en mot en situation. Han gör mål! Har ni sett